Och vi ska prata med gårdagens vinnare i Robinson. Land Edition. Ja, ja. Och det är ju som ett omöjligt koncept tycker man när man först talar om det. Mm. Och det är nämligen att man ska kunna bli kär i någon när man inte har tvättat sig på ett antal veckor. Ja, eller i alla fall samarbeta med någon som har vinner tävlingen. Ja, men sen tänker man på stenåldersmänniskorna och då förstår man att det borde gå ändå. Vi tittar nu. Om det står Jennifer och Dan på den här lappen, då har ni vunnit Robinson. Och på den här lappen läser jag: Dan och Jennifer! Här är de i studion. Dan och Jennifer, grattis men, till seger. Tack så jättemycket. Ja. Ni blev lite glada när ni såg det här igen. Hur känns det att titta på sig själv? Ja, det här känns konstigt att se vinsten om och om igen. Man blir så här, gud, hoppas vi vinner. Hoppas vi vinner. Man är nervös. Måste man ha en liten dimension av svin i sig för att vinna Robinson? Nej, det tror jag inte. Tror du inte? Där måste man ha en dimension av strategi. Det tror jag. Ja, och man måste inse att det är ett spel. Exakt. Det är inte verkligen, så därför kan svindimensionen tas bort. Liksom. Kan man höja sig över känslor som är där och då och förstå att de är just här och nu. Men när jag kommer hem och får lite distans till det här så kommer det inte att spela roll. Alla kommer förstå att det här är ett spel. Fast det var väl lite mer. Men det heter ju Love Edition i år. Då tänkte alla att nu ska alla ligga på en strand och det var bara singlar som åkte ner. Och sådär. Men själva så? Love handlade ju väl egentligen om det här med samarbete och att man skulle... Ja, det var ju mer att det var en partävling. Liksom, att man skulle hitta en partner att spela med. Mm. Det var väl kanske inte att man skulle hitta en partner att ligga med. Gjorde ni inte det? Jag bara, Dan? Nej, det är som du säger, Jennifer. Du undrar så här, gjorde vi det eller? Ja, precis. Jag kommer inte ihåg vad vi gjorde. Jag var så trött. Men det är ju en extra dimension till det hela. Det är ju det som har gjort det svårt. För att man, som jag skulle tävla med Melissa, tänkte jag. Och sen helt plötsligt så var det någon som tyckte att nej, det ska du inte alls. Och då helt plötsligt har ju liksom schackbrädet har ändrats om totalt. Ja, och då måste du ju vara flexibel och liksom försöka. Okej, antingen kan jag bli arg, ledsen och sårad. Eller så kan jag förstå och respektera att det var ett snyggt drag av Jennifer. Och spela efter förutsättningen. Och försöka vinna tävlingen, vilket du går ut på. Nu har ni ju fått lite distans i den där upplevelsen. Vad liksom, har du fått med dig därifrån, ön? Oh, gud, man har lärt sig mycket. Jag drömmer om mat. Nej, fortfarande. Ja, men jag tycker det har blivit jättejobbigt. Det här hela matbiten. Jag kan inte gå. Förut så kunde jag liksom skippa en lunch eller någonting. Lite sådär, om man har bråttom och inte hinner. Men nu, jag får panik. Jag måste ha mat regelbundet. Ni var väldigt, väldigt hungriga. Ja, det var... Hur mycket åt ni på en dag egentligen? Ja, om man hade tur så fick vi väl i oss en halv deciliter ris. Och, ungefär lika mycket som du har vattenglas. Ja, men alltså det var lite så. Och sen så massa salt och lite kokos. Det roliga med kokosen är att även om man hade mycket så insåg vi efter ett tag att det är ju lite laxerande i stora mängder. Så det blev liksom en ond cirkel. Så att man går lätt och minus. Ja, det kan man säga. Hur mycket gick du ner? Jag gick ner 14 kilo. Oj. Åh, herregud, hur mycket gick du ner? Jag gick ner 11. Från redan låga nivåer alltså. Ja, men man ser ju på slutet här att man ser inte så. Men det är intressant kaxigt. Program det här just att det är... Ni hamnar ju mitt i en bubbla och där det plötsligt blir verkligt allting. Fast det är egentligen bara en lek. Det är egentligen bara ett tv-program. Är inte det en märklig upplevelse för er? Jo, alltså där på ön så var det ju verkligen spelet hela tiden. Och man tänkte inte på någonting hemma. Det var, man gick in liksom att det här är verklighet och man gjorde det som krävdes. Men det blir så bra tv tror jag. För att man är ju
vansinnigt hungrig. Ja. Alltså jag tror att ingen kan fatta, framförallt i Sverige, hur hungrig man är, hur apatisk man är. Och så länge. Ja. Och då det som händer då, att du blir så himla spröd i sinnet. Så du kan inte tänka på hem. Jag kan inte tänka på min familj, inga vänner. För då börjar jag grina. Mm. Så vad är kvar då? Jo, det är sol, sand, deltagare och spelet. Och därför så blir det så äkta. Du har rätt. Du har fångat poängen i formatet. Ja, det ingår att vara hungrig och trött. Ja, det här, innebär det här någonting för era fortsatta karriärer? Det är ganska långt ifrån min nuvarande karriär, skulle jag säga. Sitter och svälter på en ö. Nå, jag vet inte. Jag spelar ju fotboll, så att jag måste ju få tillbaka muskler. Stort lycka grattis till framöver. Stort grattis till vinsten i Robinson Love Edition 2015.